my god, jag filmar. Hörni, hörni. Oh my god, jag filmar. Jag har inte filmat hela grejen, men... Jag tror att jag gjorde det. Men kan Bissa, du... gör grejen, Adam. Du vet, man klickar på share och sen så... Share. Och sen videoklipp. Videoklipp. Videoklippet har spanrat. Bra. Bra. Jag resar dig nu. Oh my god.